bland de investerarna som finns idag så är en stor andel män. Och det finns någonting som heter affinity bias, alltså att vi gillar dem som vi ser likheter i. Och det är såklart att investerare då också investerar i människor som är väldigt lika dem. Men också att de verkligen matchar den här bilden av den stereotypiska entreprenören som vi har tack vare, eller på grund av kanske man ska säga, Mark Zuckerberg och Elon Musk och många av de här männen. Framgångsföretag som Voi, Klarna och Budbee har alla tagit sina första babysteg i startup-inkubatorn på Stockholms Handelshögskola. Med egen erfarenhet av att inkuberas och driva företag ska vd Julia Delin se till att mångfalden säkras bland nya entreprenörer och att morgondagens enhörningar får det stöd de behöver. Ja, kul! Var vill ni ha mig? Vi vill ha dig där. Ja. Ja. Men vi kör väl igång direkt, eller? Det tycker jag. Ja. Det är bara att köra på. Ja. Du får slå dig ner här. Varmt välkommen till Digitala Influencerpodden, Julia Delin. Tack så mycket. Så kul att ha dig här. Väldigt kul att vara här. Härligt. Jag tänkte att vi börjar lite grann med det grundläggande. Vad är SSE Business Lab och hur funkar det? Precis som du sa så är vi inkubatorn till Handelshögskolan i Stockholm. Och det innebär att vi jobbar med studenter, alumner, fakultet och anställda på högskolan med att starta företag. Så vi stöttar med coachning, mentorskap, kontakter till investerare, partners och såklart coworking space. Så de flesta bolagen sitter upp hos oss på A-House på Gamla Arkitekthögskolan. Vi nämnde ju det lite grann i introt här och vi nämnde ju företag som Voi, Klarna, Budbee, att de har varit en del av er inkubator. Vad har ni för spännande startups på gång? Oj, det är massa spännande bolag. Jag tror att vi är 20 stycken bara just nu och ska rekrytera ytterligare 35 stycken nästa år. Men om jag ska ta några exempel från den här batchen som jag tycker är väldigt spännande så är det ett bolag som samlar alla bostadsköer i Sverige och gör det väldigt enkelt för vem som helst att skapa ett konto och gå med i uppemot alla 100 bostadsköer som finns i hela Sverige samtidigt. Är det om man vet, men inte riktigt vet var man ska flytta någonstans har man... Till exempel, men det finns också 30 stycken bostadsköer i Stockholm enbart som de flesta inte känner till. Och de flesta av de här är faktiskt också gratis att gå med i. Men det finns ett informationsgap där många faktiskt inte har access till den här informationen. Och det är det som då DIBS, som de heter, jobbar mycket med. Men vi har inte bara bolag som jobbar i den sektorn utan det är bolag inom alla sektorer. Och ett annat exempel är ett bolag som ska hjälpa den afrikanska diasporan att investera i startups i afrikanska länder. Och det är också ett väldigt spännande case utifrån... det finns ett väldigt stort intresse från den afrikanska diasporan att dels bidra med kapital men också sin kompetens tillbaka till där de kommer ifrån. Och just att connecta de här delarna, det finns ingen som gör idag. Det ska de göra. Det låter jättespännande. Mm. Hur långt är ett sånt här inkubatorprogram? Vi jobbar med bolagen i upp till 18 månader. Och då har de möjlighet att få all den hjälpen som vi erbjuder under tidens gång. Men de kan också ta examen tidigare om det är så att vi ser att de klarar sig på egna ben. Men visst är det så att det inte bara det här stödet utan det är även så faktiskt att man har ett nätverk av investorer och så vidare som man också har tillgång till genom er verksamhet? Absolut. Vi bygger väldigt mycket på den bakgrunden som Handelshögskolan har i att det finns ett otroligt nätverk av alumner men också av investerare och partners. Man har ju länge jobbat med att finansiera Handelshögskolan på ett annat sätt än bara genom skattefinansiering. Och det har vi då tagit lärdom av och finansierar mycket av den verksamheten som vi gör idag med hjälp av partners och investerare för bolagen. Så
allt som vi gör handlar väldigt mycket om det nätverket som vi försöker bygga, men vi pratar också väldigt mycket om community och den här kulturen som vi bygger inom inkubatorn, och har ofta fått höra från bolag som har varit med i andra inkubatorer eller har suttit på andra coworking space att det är just det som utmärker oss, att det finns inte alls någon konkurrens bland bolagen som sitter tillsammans, utan det är snarare en väldigt stark vilja att hjälpa. Du själv har ju också passerat genom inkubatorn. Mm. Kan du berätta lite mer om dig själv och din bakgrund? Jo, absolut. Jag pluggade på Handelshögskolan själv 2013-2016, och då hade jag precis upptäckt entreprenörskap i gymnasiet och tyckte att det var superspännande. Så jag började jobba på en startup hub som hette SAP46, som var en av de första coworking spacen här i Stockholm som samlade mycket av de här tech-entreprenörerna på den tiden. Så där satt ju grundarna av Natural Cycles när de bara var liksom Raul och Elina. Det var Mentimeter och jättemånga av de bolagen som idag är stora bolag i Stockholms startup-scen. Och där kom jag verkligen in i ett nätverk av fantastiska entreprenörer och drogs in i hela det här startup-systemet. Så under tvåan på handel så startade jag själv bolaget. Ett bolag som skulle hjälpa eventarrangörer att sälja biljetter online. Så vi började med att sälja till Handelshögskolans kår. Och fick då vår första kund och omsatte bara genom den kunden ungefär 6 miljoner per år. I då biljettförsäljning. Oj då. Och det var det bolaget som jag var med i SSC Business Lab. Då under tiden som jag pluggade. Det är ju då väldigt få grund av techbolag som faktiskt är kvinnor. Vad tror du vi kan göra åt det här? Jag tror att det finns jättemycket att göra. Och inte bara hos investerarna, men också hos organisationer som oss. Som på ett sätt verkligen bestämmer vem det är som lyckas och vem som inte lyckas. Att dels ställa krav på bolagen. Att faktiskt inkludera mångfald mycket tidigare. Vi vet att det är en del av varför innovativa bolag växer mycket snabbare. Och därför ställer vi krav på det i vårt inkubatorprogram. Men vi tränar också bolagen i det här och försöker få dem att komma fram till hur de kan jobba med mångfald bättre i vårt acceleratorprogram som är tidigare skede. Men investerare borde också tänka på vilka de har i beslutsfattande processer. Vi ställer krav åt andra hållet också, att investerarna faktiskt måste ha minst en kvinnlig partner eller en kvinna i beslutsfattande position för att de ska få vara investerarpartner till oss och bli inbjudna på exklusiva event. Och det är ett sätt som vi har gjort för att just vara en sån här påverkande kraft utåt. Och det är såklart att jag har haft många samtal med manliga investerarteam som tycker att jag är knäpp i huvudet, för att vi har ju fantastiskt många bolag som är grundade av kvinnor och de får ju inte access till de här bolagen. Men min argumentation går så att vi vill inte utsätta de här bolagen med de här fantastiska kvinnliga grundarna för att bli nekade av massa manliga team bara för att de inte inser att det finns potential i de grundarna. Hur kommer det sig att lejonparten av riskkapitalet går till män? Ja, det är ju jättemånga som spekulerar i det här och det är en stor fråga och finns säkert många hundra olika anledningar till varför det är så. Men det som vi jobbar mest med och det som jag kanske kollar mest på, det är ju att bland de investerarna som finns idag så är en stor andel män. Och det finns någonting som heter affinity bias, alltså att vi gillar dem som vi ser likheter i. Och det är såklart att investerare då också investerar i människor som är väldigt lika dem. Men också att de verkligen matchar den här bilden av den stereotypiska entreprenören som vi har. Tack vare, eller på grund av kanske man ska säga, Mark Zuckerberg och Elon Musk och många av de här männen. Och att vi har liksom byggt upp en sån här bild av att det är män som ska driva tech-Sverige. Men så är det ju inte riktigt. Men om man tittar på de här 20 stycken som ni har nu inom ramarna för er inkubatorverksamhet. Mm. Hur många är det där man tittar på som då är män respektive kvinnor? Jag tror att vi kommer sammanställa statistiken för årets antagningar ganska snart. Och de siffrorna som jag har kikat på redan nu, de säger att 68% av teamen har minst en man och minst en kvinna.
Så vi mäter inte andelen kvinnor, men vi mäter andelen mixade team som vi kallar det. Alltså att det finns en jämställdhet eller representation av båda könen. Och där är vi unika i Sverige med både bland investerare och acceleratorer och inkubatorer. Att ha en så stor andel mixade team just. Men från de som sen reser kapital då, vad det, finns några nyckeltal där? Hur många är det som faktiskt får riskkapital? Ja, det finns ju många studier som har gjort så. Siffrorna i Europa och Sverige och USA är väl ungefär likadana. Runt 2% av kapitalet går till enbart kvinnligt grundade team. Det som den siffran missar, det är ju att i alla fall i Sverige så går 14% av kapitalet till mixade team. Det är fortfarande helt sjukt att 84% av kapitalet går till enbart manliga team. Men det finns en större andel och jag tycker vi borde fokusera på just team som har både kvinnor och män. För att det som jag har sett i alla fall, det är att mångfald och jämställdhet är inte viktigt bara för att det ska finnas representation. Men kvinnor och män kommer med olika perspektiv in i ett bolag. Och de bolagen som har gått bäst hos oss, de är mixade. Det är inte bara män eller bara kvinnor. Är det svårt att nå och få riskkapital idag? Vad ska man tänka på? Jag tror personligen att det finns ett överflöd av kapital, framförallt i Stockholm. Och att för en stark entreprenör så borde det inte vara svårt att få en investering. Det förutsätter såklart att alla har samma möjlighet att lyckas. Och så är det inte. Så det finns ju alla de här olika fördomarna som investerare har som påverkar hur, dels hur de tar beslut, men också hur de ställer frågor och hur då bolag eller grundare måste försvara sig till exempel. Det är ju forskning som bland annat en person på Handelshögskolan i Stockholm har gjort. De har lyckats då klassificera frågor till prevention-orienterade och promotion-orienterade och granskat ett stort pitch-event i USA och sett att kvinnor får mycket fler frågor där de måste försvara sig, alltså prevention-orienterade frågor, medan män får mycket mer promotion-orienterade. Och det här bidrar också då till att kvinnor får mindre kapital enligt då ett test som de gjorde där de bad kvinnor svara utan att försvara sig på de här frågorna som bad dem försvara sig. Så till exempel om du får frågan, hur ska du försvara dig mot alla de här konkurrenterna? Det finns ju jättemånga andra spelare som gör exakt samma sak. Så ska du inte berätta vad det är som gör dig unik utan säga att det finns en väldigt stor marknad att befinna sig på. Vilket gör att du inte sätter dig i en position där du måste försvara ditt bolag. Utan du kan istället beskriva all framgång som bolaget kan komma till för att det finns otrolig potential. Och när de gjorde det så såg de att kvinnor reste 14 gånger mer pengar än vad män gjorde. För nu när du berättar det här så ser man ju framför sig att det är många som har sett Draknästet. Och det är lite grann den bilden som jag själv får framför mig här nu. Är det ungefär så det ser ut när man går in och försöker resa kapital? I ett slutskede skulle du nog kunna göra det. Men i tidigt skede när man träffas bara investerare och grundare så är det oftast en dialog som sker där en grundare kanske pitchar i några minuter och sen så pratar man kring ett så kallat pitch deck, alltså en slide deck med information om bolaget och investerarna ställer mycket frågor. Och då hamnar man ju i en position där som investerare man kanske omedvetet inte tänker på att man ställer frågor som ber grundare försvara sig. Och jag skulle uppmuntra alla att kolla på Draknästet och räkna hur många frågor ställs där grundarna faktiskt ombeds försvara sin position istället för att beskriva framtiden. För där är det också många som av drakarna som ställer frågor som är typ, jaha okej, hur ser tillväxtplanerna ut? Hur ska du växa? Vad finns det mer för olika marknader? Och det är ju så kallade promotion-orienterade frågor. Alltså frågor som omber dig beskriva din otroliga potential. Vilket också kommer få investerare att se på dig mer positivt. Guidar ni de här inför att man går in då och söker kapital och så vidare och i det här nätverket som då ni tillhandahåller? Så vi har alltid en graduation som vi kallar Demo Day för våra bolag när de har gått antingen 6 månader i vårt inkubatorsprogram eller sina första 2 månader i acceleratorsprogrammet. Och där inför den Demo Dayn där de träffar investerare ofta för första gången, då tränar vi dem just i de här frågeknepen och
hur investerare ibland kan tänka. Och, det är ju lätt att tänka att investerare kanske gör det här medvetet, men det är ju helt omedvetet, och kvinnliga investerare gjorde det här precis lika mycket som manliga investerare gjorde när de gjorde den här forskningen. Så vi försöker ju bara lära våra bolag att motverka de här fördomarna nu. Men jag vill vara väldigt tydlig med att vi tycker inte att det är bolagen som borde förändra sitt sätt att vara på, utan det är ju investerarna som borde bli bättre på att ställa i alla fall ett jämnt antal promotion-orienterade och prevention-orienterade frågor oberoende av kön. Och det är deras jobb att hålla koll på vilka frågor de ställer. För då är jag tillbaka lite grann där jag ställde en fråga tidigare, där man tittar på att borde man inte även på investerarsidan vara väldigt eller medvetna om då att man har en fördelning både män och kvinnor i de som faktiskt går ut och möter alla de här lovande startupbolagen? Jo, absolut. Och det är ju många som är medvetna om att det här är ett problem. Det är många färre som jobbar aktivt med det. Man pratar ju oftast när det kommer till stora förändringsprojekt att man måste ha stöttning från ledningsgruppen och från styrelsen. I många fall i investerarorganisationer så är det lite otydligt vem det är som bestämmer. Är det dina investerare in i fonden? Är det de som ska trycka på, eller är det faktiskt de som driver fonden som ska trycka på sina investerare och ställa krav på att, eller säga att vi kommer investera i bolag som är grundade av både kvinnor och män. Även om det innebär att vi kommer behöva jobba mycket mer eller jobba mycket hårdare för att hitta de här kvinnorna. För att det blir ju så att om man inte attraherar till många kvinnor och man ändå har en plan att investera i kvinnor, så måste man ju jobba mer. Mm. Så är det ju. Du sa också här att ni har 20 stycken igång nu. Mm. Hur många är det som ansöker till det här programmet? För jag kan tänka mig att det är bra många fler än så. Vi har en ganska liten grupp människor att utgå ifrån, eftersom du måste ha en teammedlem som har en koppling till Handelshögskolan. Så det är faktiskt inte så många som man tror. Men vi baserar vår batchstorlek, alltså antalet bolag som kommer in, väldigt mycket på vilka som når upp till ribban som vi har satt. Så ibland så blir en batch 3 bolag, ibland så blir en batch 8 bolag. Och det är såklart lite korrelerat med hur många som söker, men det behöver inte vara det. Så det beror på hur långt man har kommit, skulle jag säga, mer än hur bra man är kanske. Men jag är nyfiken på så här, när ni ändå ser så pass mycket bolag som ni gör. Mm. Vad de som verkligen lyckas, du nämnde ju som Voi, vi har Klarna, Budbee, ja, med flera. Mm. Kan man hitta någonting gemensamt från de här företagen? Kan man liksom, ja, men där har vi the secret sauce på något sätt. Ja, om jag hade svaret på det så skulle jag nog vara rik. Och det är väl det som alla säger. Så det här är väl min gissning då, utifrån de bolagen jag har sett. Jag har coachat ungefär 150 bolag snart nu, i de 3,5 åren som jag har varit på Business Lab. Och det är ju några få som har blivit stora bolag efter det. Och Voi ju ett av de exemplen till exempel. Och jag skulle säga att Voi utmärkte sig väldigt mycket, för de var otroliga problemlösare. Så fort de stötte på en utmaning, då hade de löst det inom några minuter eller timmar. Och det var för att de drog alla trådar som de hade runt omkring sig. En utmaning som många bolag har när man startar igång, det är att man måste bokföra. Och det är någonting som, absolut, har man pluggat på handel så har man väl lärt sig grunderna i bokföring, men det är ingenting som vi rekommenderar grundare att sitta med. Och då ska man hitta en bokföringsbyrå som ska göra det där, eller så vissa gör det själv till och med. Voi drog liksom in några studenter från handel så satte de på att göra det där, och så kunde de jobba vidare. Och så gjorde de grundarna med mycket. De löste liksom saker på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Och det är ju det som många investerare efteråt också har sagt, att det har gjort att de har kunnat springa så snabbt. Och jag tror att den här kreativiteten i problemlösande och våga nyttja resurser runt omkring sig och be om hjälp och verkligen dra i alla människor och trådar som man kan. Det tror jag är avgörande för att lyckas med att driva bolag. Mm. AI är ju på alla släppar. Mm. Är det någonting som ni använder er av i de här processerna? Ja, vi jobbar ju med ett fantastiskt bolag som heter Assessio, som gör personlighetsanalyser för alla de team som söker till våra program. Så
i ansökningsprocessen så måste varje grundare gå igenom en sån här analys. Och då använder vi sen det här materialet när vi bedömer bolagen och när vi tar möten med dem för att försöka förstå, okay, men hur bra förståelse har ni för ert team och vilka kompetenser ni har? Vi brukar oftast fråga hur de anser sig själva vara ett team av mångfald eftersom vi har krav på det. Och då kan vi också se i de här analyserna om de är väldigt lika och kanske säger att de är väldigt olika. Så tyder det på att man kanske inte har lika bra förståelse för sitt team som man borde ha. Och så ställer vi frågor kring det här och sen så använder vi vår antagningskommitté det här materialet i sin bedömning. Och tanken är ju då att vi ska genom att analysera alla bolag och sen också stoppa in inputs på hur bra det går för de här bolagen. Kunna lista ut i framtiden vad som faktiskt skapar ett bra grundarteam och vad det är som är den här hemliga secret såsen. Du pratar om antagningskommitté. Mm. Hur ser er antagningskommitté ut? Är det enkom med individer från Handels då? Eller? Nej, så vi har satt ihop en antagningskommitté som vi vill ska representera det som vi vill se i inkubatorn. Eftersom vi tror på att det är investerarna och i vårt fall antagningskommittén, alltså beslutsfattarna, som bestämmer vilka som har möjligheten att lyckas. Och i vårt fall handlar det inte om kapital, det handlar om resurser i andra former. Så vi har tagit in Mattias Mikse som är grundare av Stardoll, eller vd på Stardoll, och även fantastisk entreprenör. Han har ju en examen från Handels. Men vi har också Lisa Lindström som har grundat Doberman, som numera ägs av EY och är vår liksom designdrottning ut i fingerspetsarna. Hon kan verkligen säga när ett team behöver design eller kommer lyckas tack vare designen. Och Anna Stenberg som har jobbat med OS och nu är på Kinnevik. Hon har också en bakgrund på Handels men mycket mer av ett HR-perspektiv och rekryteringsperspektiv. Och olika människor bidrar verkligen med olika kompetenser. Och det var målsättningen när vi satte ihop det från början. När man är ändå inne på mångfald och hållbarhet här då. Mm. Och så man är inne och scrollar igenom ditt sociala medieflöde så ser man att du skapade ju faktiskt lite av en Twitterstorm när du försökte fråga vilka som investerar hållbart. Vad var det som hände där? Jag tyckte att det pratade så mycket om Evolution Gaming och Swedish Match på Twitter bland alla som twittrar inom finans-Twitter som det så fint heter. Personligen för mig så är det bolag som går bort ur min portfölj för att jag tycker inte att de skapar en bättre värld. Och då frågade jag vilka mer som också investerade hållbart. Jag ser ju så mycket om Evolution och Swedish Match. Och då var det ju många som kom in och skulle försvara de här casen. Och det är ju helt fantastiska case. Men då påbörjades en diskussion om vart går gränsen för när vi ska tänka på hållbarhet. Om det innebär att vi förlorar massa pengar på det. Hur viktigt är hållbart idag, tänkte på när man, alltså hållbarhet som begrepp när man går in i den här typen av startupbolag och så vidare och när man reser kapital? Jag tror att det är superviktigt för att hållbarhet är någonting som kommer vara jätteviktigt i framtiden. Om det inte redan är det nu så kommer det vara någonting som utmärker de bolagen som lyckas. Och inte bara för att vi som konsumenter kommer välja annorlunda, men vi ser redan nu att medvetna anställda vill välja bolag som gör gott i världen och som har en tydlig vision. Och det och att då kapitalet går till bolag som har en hållbar strategi. Det är ju de som kommer få de bästa anställda, det är de som kommer få det mesta av kapitalet. Och då är det ju nästan svårt att se att de inte kommer lyckas bättre än andra bolag. Du pratar om de framtida anställda. Är det en generationsfråga lite grann på hur man ser på hållbarhet? Det tror jag absolut. Jag har precis suttit och grävt ner mig i alla ansökningar som vi har fått för ett stipendium som vi precis har lanserat tillsammans med Anders Wall som ger 200 000 kronor till en entreprenöriell student på Handels. Och det var inte en enda person. Vi hade då liksom ett av våra kriterier som vi bedömde alla ansökningar på, det var om man hade ett intresse för hållbarhet. Och det var inte en enda ansökan som inte tog upp att det bolag som de skulle starta i framtiden skulle göra världen bättre. Inte ett enda av alla de här ansökningarna.
Och det var för mig ganska chockerande, för det trodde inte jag. Men jag satt ju där och bara satte 10 på varenda ansökan för att det såg ut så. Och det tror jag absolut är annorlunda jämfört med min generation och mina föräldrars generation. Men jag tror också att vi som samhälle håller på att ställa om. Men när vi då pratar om att vi håller på att ställa om och så vidare, finns det någon bra hållbarhetsdefinition idag att förhålla sig till? Ja, det finns ju en som är allmänt känd att vi ska göra det vi kan med dagens, för att lösa dagens behov utan att äventyra framtidens behov. Det är väl den här Brundtlandsrapportens definition. Men när vi pratar om hållbarhet så pratar vi om att man ska skapa en större positiv påverkan på världen än en negativ påverkan. För det är såklart att man kan påverka världen negativt med sitt bolag. Och det som vi vill uppmärksamma våra grundare på, det är att det är bättre att ha koll på den negativa påverkan och jobba för att minimera den. Men du ska också ha koll på den positiva och förstå hur du bygger upp den. Och ett exempel på när de går emot varandra, det är ju när man till exempel tjänar pengar på att folk handlar till exempel. Alltså ett enkelt exempel är väl en plattform som jämför koldioxidpåverkan på prylar. Men om den här hemsidan också innebär att du handlar mer och konsumerar mer när du inte skulle ha behövt det, då påverkar det ju negativt och inte bara positivt. Och då gäller det att väga de här mot varandra, och det är ju lite lättare sagt än gjort. Men vi gör det i vår ansökningsprocess, att vi vill att grundarna ska förklara för oss varför deras positiva påverkan överväger den negativa. Julia, det blir dags för någonting, och det är ett stående inslag som vi har som kallas för 5 snabba favoriter. 3, 2, 1. Favoritapp. Jag sitter väldigt mycket med min börsportfölj nu, så det måste vara Avanza. Favoritpodd? Jag har ett väldigt stort intresse för psykologi och att förstå. Kanske därför vi har dragit in de här Assessio. Och det finns en kvinna som är psykolog som heter Esther Perel, som har en podd som heter Where Should We Begin? Där hon coachar människor i att komma längre i sina relationer. Och hon gör det både med människor som jobbar ihop men också människor som är tillsammans. Och den har varit superinspirerande för mig att förstå hur kan vi människor jobba närmare varandra. Lite mer analogt då. Favoritbok? Jag läste en jättebra bok i våras genom min bokklubb som heter Range, som handlar om att det finns i framtidens samhälle så kommer det vara en fördel att ha olika typer av kompetenser från helt olika fält för att kunna lösa framtidens utmaningar. För det som vi kommer kunna automatisera, det är det som är standardiserat, och de yrkena som oftast har kanske bara en kompetens. Favoritkonto att följa på sociala medier? Jag älskar en killes konto på Twitter som twittrar mycket om hållbarhet inom aktier och pratar mycket om, inte bara liksom tjäna mycket pengar utan en väldigt balanserad syn, som heter Aktieblogg. Tips. Favoritteknik, pryl? Jag har ju en Aura-ring på mig varje dag sedan 2,5 år tillbaka. Det är nog min favoritpryl. Den mäter hjärtfrekvens och hur jag sover och sådär. Och väldigt lätt och snygg. Men om det sitter någon där ute med en idé som skulle vilja ta den här vidare som en startup, vilket är ditt absolut bästa råd till den här individen? Ta hjälp och se till att dra i alla människor och alla möjliga resurser runt omkring dig. Om du har access och tillgång till en accelerator eller inkubator, sök dig dit. Om du känner en investerare, be att få träffa dem och fråga vem mer du ska träffa. Träffa alla som du kan och börja prata om din idé och få feedback och träffa ännu fler. Om man nu vill följa dig och man vill följa SSC Business Lab, hur går man tillväga då? Då kan man antingen följa oss på LinkedIn på SSC Business Lab eller Instagram, och mig följer man på Julia Delin. Julia Delin, det har varit ett stort nöje att komma med dig i digitala influencerpodden. Stort tack för att jag fick komma.